Två. Kör. Starten har gått. Vi har inmärkt nummer ett, Strongville. Pressar på utsidan och övertar ledningen. Det gör häst nummer två, Ivan Deluxe. Då Ivan den första svängen. Här kommer nummer tre, Apollonia, som första häst i andra spår. Sen hittar vi nummer sju, OPS Flirt. Det andra utvärd, nummer ett, Strongville. Sen har vi som tredje häst i andra spår nummer 6, Bolt Boko. På väg till första fem så går efter 13,9. 1,13,9 första 500 med nummer 2 Ivan Deluxe i ledningen. Andra häst är nummer 3 Apollonia. De har 10-12 meter ner till nummer 1 Strongville, 7 Opel Flirt. Sen är det på innerspåret nummer 5 Ekes Patrik. Sen är det utvändigt om den 6 Bolt Boko. Så är det galopp invändigt där för nummer 9 Ekets, eller Elton Attack heter han, som galopperade också Apollonia när vi kom på bort till långsidan. Och då är det nummer 2 Ivan Deluxe som är ensam i ledningen. Han går varvet på 12,8. 2 Ivan Deluxe leder närmast, följer efter ett antal längder nummer 1 Strongville, 7 Opels Flirt. Spåren försöker via tredje häst nummer 8 Olympia Gold. En bit fram till ledaren är det ju Olympia Gold i tredje spår. Framför den är det nummer 7 Opus Flirt som snett innanför sig har. Andra hästen i nuläget är nummer 1 Strongville. Leder det gör fortfarande nummer 2 Ivan Deluxe. Då handlar det om upplopp och nummer 2 Ivan Deluxe försöker rycka åt sig någon längd. Han har ju någon längd sedan tidigare. Kanske blir det fler nu då. Ett Strongville går ut i andra spår för att komma lite närmare. 100 meter återstår. Ett Strongville kommer upp på utsidan om 2 Ivan Deluxe. Är det så att den hästen kopplar grepp? Det är det sida vid sida in mot Morrell Svanset eller Erolf Eriksson. Och då blir det yttern som vinner. Ja, det här var ett av de loppen där man kunde bli hästägare för en dag. Och de priserna har man redan delat ut här i blåsten. Det var ett som vann då, Strongville och Ulf Eriksson. Kom här Ulf. Stort grattis. Tack så mycket. Du, det är lite speciellt i den här klassen med kortdistans och tilläggslopp. Det är inte alldeles givet hur man ska lägga upp det. Nej, men det här är nästan enda chansen att vi kan vinna som står starta för att vi väntar in de andra så brukar de vara lite raskare till slut. Men nu fick de ju jobba första varvet rejält och då är de inte så pigga kanske. Så är det, det var ingen tanke hos dig att du skulle köra i ledning? Jag kunde inte. Det gick inte helt enkelt. Du kan ju tacka Kjellen några sen. Han höll ju verkligen fart på loppet. Jo, men det är klart han gjorde helt rätt. För att, jag menar, han var ju knappt slagen nu och ja, kör han saktare då kanske han inte är två heller. Så att det var väl hans chans och sen hade han lite otur att min var starkare. Så var det, kände du tidigt att ni hade slag på det här eller? Nej, långsidan det tänkte jag att stanna den i ledning, då sitter jag ju fast där invändet och Olsson håller farten utvändet. Men helt plötsligt 300 kvar så såg jag att då började den mattas i andra spår och nu, den i ledning har fortfarande farten så att då får man ju upp förhoppningarna lite grann i alla fall. Den är rätt bra hästen. Ja, han kände i fjol att det borde kunna finnas lite utveckling fortfarande. Jag får väl hoppas att det blommar ut i år. Det får vi göra. Grattis. Tack så mycket. Ja, hade vi tränaren på plats här? Ja, vi kommer. Du får inte stå i gömmar, Anna. Det är du som gör grovjobbet. Ja, det är tillsammans med Annette Edfeldt som hjälper mig eftersom jag inte har möjlighet att vara hemma jämt. Du har ett jobb att sköta också. Ja, jag har ju det. Och då är det tur att man har fina vänner som hjälper till. Så är det. Hörde du, Strongville har ni ju haft hela vägen. Ja, det har vi. Nej, jag vet inte, din pappa sa till mig vid något tillfälle att ni hade blivit bjudna ganska rejäla pengar för den här. Ja, det fanns väl de som visade intresse för den ganska tidigt efter vi hade köpt den, men nej, han har en speciell plats i hjärtat. Han var inte till salu då och det är han inte nu heller. Nej, absolut inte. Du, det här måste ju ändå få upp hoppet och tankarna på lite trevligare uppgifter här framöver sommaren. Ja, alltså jag tycker att han har tagit kliv framåt under vintern här, men det har inte riktigt stämt för han och det var lite små skavanker under början, så vi får väl se. Ja, om inte annat så får ni väl åka hem till Hoting och starta där. Ja, det gör vi definitivt. Ja, det blir bra det. God tur framöver. Tack så mycket. Anna Lindman säger detta alltså efter då att hennes Strongville har inlett den här fina
tävlingsdagen på Bergsåker.